Ja, då ska vi prata lite fjärrvärme. ABB tillsammans med SIX startade ett projekt i år där vi tittar på IoT och automationslösningar för processindustrin. Och ett område som vi adresserar är den smarta staden och mer specifikt då fjärrvärme. Det är ju nämligen så att mycket av den information som vi kommer att använda i den smarta staden eller den smarta samhällena kommer ifrån industriella system. Kraftöverföring, vattenrening, fjärrvärme, byggnadsautomation är ju alla exempel på industriella system. Och den smarta staden kommer att, många lösningar i den kommer att bestå av automationslösningar. Och nu kommer Christian då ge ett exempel på det samarbete som vi har med Mälarenergi. Yes, ja, i Mälarenergis kraftvärmeanläggning då i Västerås, som vi ser på vänster i illustrationen, så producerar man fjärrvärme för uppvärmning då och varmvatten i fastigheter Västerås med omnejd. Och det gör man genom att man förbränner biobränsle till exempel som värmer upp vatten, och så distribuerar man det i stora ledningsnät då i staden som ger värme hemma hos folk. Och det är allt från enskilda villor till industrier till lasarettet och stora köpcentra då. Så det är väldigt mycket olika typer av kunder med olika typer av förbrukningsmönster och beteende. Och det som är lite speciellt med fjärrvärme är att det tar tid att distribuera från man har producerat fjärrvärmen till att den når längst ut i systemet. Det är många timmar. Så att man upptäcker att det börjar bli kallt, då är det för sent sedan länge sedan. Man måste producera det här baserat på prognoser. Så man måste producera värmen långt innan den behövs, flera timmar. Och då måste man ju göra det som sagt baserat på prognoser. Och då använder man bland annat väderprognoser och framförallt massa fingertoppskänsla eller erfarenhet hos olika driftsteam då. För det är ju så att själva anläggningen här, fjärrvärmeanläggningen, det är en jättestor processanläggning med tiotusentals delar då, som är sammankopplade i ett traditionellt automationssystem. Där finns jättemycket information, men man sitter med stora skärmar med all information som man behöver om det här. Men när den här värmen har lämnat verket och går ut i staden, då har man ganska lite information, de som sitter och styr det här. Och det är dels för att det är ett stort geografiskt område och man har byggt det här sedan 60-talet. Så det är så 50 år uppbyggt under den tiden. Så där, det gör ju ganska stor skillnad då, mot ett elsystem. Så det gör då att om det kommer en köldknäpp till exempel, så tar man i lite, man producerar för säkerhets skull då, för att det inte ska bli kallt längst ut. Man sitter där med jättekallt på julafton. Så tar man i lite och kör lite mer än man behöver. Och blir det riktigt kallt, då med sån här effekttoppar då, då måste man köra vissa spetspannor för att ha tillräckligt mycket effekt. Och de går på fossilt bränsle. Och det vill man ju helst helt undvika då. Så om man hade mer information, dels om nätet men även om kunderna och deras beteende då, om alla fastigheter, då skulle man kunna minska kostnader och spara på miljön. Så om vi flyttar oss då från illustrationen till verkligheten, så är det så att ute i Västerås stad så finns det massa andra system som Mälarenergi förfogar över, som håller väldigt mycket värdefull och intressant data. Och det är till exempel bara mätare som används för att ta betalt för fjärrvärmen. Men det går idag till IT-systemen och billingsystemen. Det är ingenting som finns tillgängligt i automationssystemet. Så det vi gör då i det här projektet, att använda IoT och molnteknologi
för att samla in stora mängder av sånt här data och tillgängliggöra det, skapa en bas då för analys, visualisering av information för att få en bättre bild av vad som händer ute i staden. Och Västerås fjärrvärmeanläggning, det är den största i Sverige, det är ungefär 15 000 fastigheter som är uppkopplade till det här. Och att titta på rådata då, från 15 000 mätare, det är inte så meningsfullt om man ska kunna göra någon analys av det för de som sitter och kör allt det här. Så det vi har gjort då, det är att använda beräkningsresurser, analytics och tjänster för visualisering i molnet för att ta det här råddatat och i realtid då, sammanställa det till meningsfull information som man kan agera på. I det här fallet då, till exempel, där vi har en heatmap över olika stadsdelar där man kan följa hur fjärrvärmen propagerar över staden då, och korrelera det med produktionen. Ja, och det vi har gjort då är alltså en konceptlösning som från de enskilda mätarna ute i staden och hela vägen in till tjänster då, i molnet. Och i varje sånt här steg egentligen så kan vi säga att det finns en hel del utmaningar. Så vad har vi lärt oss då? Om vi ska lyfta fram tre saker som vi har lärt oss hittills då. Det är dels tillgången på information eller data. Som Christian var inne på, så det finns väldigt mycket information i våra anläggningar. Men det är en utmaning att få tillgång till den här informationen. Det är en teknisk utmaning för att de finns oftast inte i ett system utan de finns i olika system. Och det är också en organisationsutmaning eftersom de här systemen oftast hanteras av olika delar av organisationen. Så det tar tid att få tillgång till den här informationen. Som dessutom naturligtvis är i olika format och olika tidsstämplar och allt vad det kan vara. Sen finns det en utmaning som vi stöter på när det gäller hanteringen av data. Den här typen av data som vi använder från de här mätarna faller under personuppgiftslagen. För personuppgiftslagen säger då att all information som direkt eller indirekt kan kopplas till en individ hamnar under personuppgiftslagen. Och då måste man göra en så kallad risk- och sårbarhetsanalys. Man måste titta på de processer man har och de teknologier som man använder vid hantering av den här informationen. Så det är också en insikt som vi drog i projektet då. Och till sist då, vi använder då som ni såg då Microsofts molntjänst, vilket är väldigt attraktivt för industrin. Det är en otroligt kraftfull infrastruktur, skalbar, många användare, så den är oftast billig. Väldigt många tjänster och nya tjänster tillkommer hela tiden. Däremot så finns det ju många frågetecken kvar vad det gäller att använda den typen av infrastruktur för industriella tillämpningar. Säkerhet, lång livslängd när vi har system som ska funka i 30 år. Och det är den typen av frågor som vi kommer att jobba vidare med i det här projektet. Så är ni nyfikna får ni gärna ta kontakt med oss och prata med. Tack! Tack så mycket! Yes. Christer och Christian. Har vi några frågor? Ja, här har vi en fråga direkt. Du får en mikrofon, Ylva. Så, säg gärna vad tack, du heter. Bosse, då har du presenterat mig. Jag heter Ylva. Jag tänkte på det sista ni var inne på. Microsofts plattform. Jag håller lite med Daniel. Det finns ju väldigt mycket att välja på. Och för mig är det väldigt viktigt att man når en öppen standard. Öppen och tillgänglig standard för den här typen av infrastrukturer som vi pratar om helt och hållet här. Så att jag skulle ju tycka en väldigt värdefull del i det hela är ju att vad är det för delar i den här infrastrukturen som man ska säkerställa har öppna tillgängliga gränssnitt och standarder för. För att jag kommer aldrig vilja lägga hela min fjärrvärme i Microsofts händer utan jag kommer att vilja kunna välja mycket bättre själv och ha lite leverantörsfrihet över tid och lite säkerställa en teknikutveckling som jag skulle uppskatta. Så att jag förstår att man måste välja något i ett sånt här sammanhang, men är det en del i det projekt ni gör att faktiskt fundera
vad är det för gränssnitt och standarder som man borde lyfta fram som möjliggör den här kommunikationen? Ja, det är nog en del. Det är inte något som vi har tittat på jättemycket än så länge, men det är ju det är ganska svår fråga och jag tror det är väldigt relevant. Om man tittar hittills så har ju automationsplattformar är ju liksom typiskt proprietära. Jo, men det är ju så att allting börjar ju någonstans där ute. Men vi har jobbat lite med internets infrastruktur också som ett Vinnova inspiration för ett par år sedan. Och framtidens internets infrastruktur är ju viktig att den är öppen och tillgänglig. Och då absolut. Måste man ju fånga det som händer där ute till att se vad blir infrastrukturdelen. Ja. Nej, men jag tror att det är jätteintressant att titta på den här typen av öppna plattformar. Och det finns ju vissa försök nu till industriella plattformar som ligger uppe på. Du kan deploya det på Microsofts moln eller på Amazon eller på något av de andra som du väljer själv. Så att det pågår ju en del åt det hållet. Så att jag tror att det finns jättemycket. I ett första steg får man väl ändå tänka sig att de första kunderna blir stora fjärrvärmebolag och så blir det proprietära system ett och ett för dem. Alltså är det inte det som är den naturliga vägen? Sen kan man drömma om en framtid där det finns en marknad för den typen av system som man kan sälja liksom på en marknad som då kan användas av alla möjliga olika sorters aktörer, mera massprodukt. Eller? Fast jag tänkte på mig själv som slutanvändare i det hela. Jag vill ju egentligen äga min egen information och själv kunna fundera på vem ska få tillgång till den. Det får du av Google och Apple, alltså, men det är någonting annat än detta skulle jag säga. Det Google och Apple ger dig det, men då får du hacka din elmätare som du kan få lära dig i eftermiddag. Så. Jag kommer sitta klistrad. Ja. Men eller, vad säger du? Ja, man kan ju tänka sig att till exempel runt energi och fjärrvärme att det kommer fram plattformar som används i flera städer. Det kan ju vara ett naturligt steg. Ja. Att man går därifrån. Ja. Så att det är ju, eller jo, men alla andra system. Processindustrier. Ja, ja. Till exempel. Men på alla systemområden så har det ju ändå börjat med proprietära system för stora kunder som har gått före liksom, och så sen hamnat väldigt efter när systemen har utvecklats. Jag tror man måste göra någonting. Man måste ju först implementera och utvärdera för att kunna ta fram en sån här hur plattform. Långt ifrån det är ni? Alltså, det här är en konceptlösning, men... Ja, precis. Nu börjar det trickla in riktigt data då, ända från utifrån mätare i staden och upp till molnet. Så att det kommer ganska långt. Ja, vi är alla medvetna om, tror jag, hur mycket det slösas i den här typen av verksamheter. Eller hur, ABB? Så är det. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Och lite choklad för att stärka er.